How are you guys tonight? Great, awesome! So we were chatting a little bit, and I was telling one joke of mine, and he said, like, you really need to tell this to the other people. And I said, or no worries, I can do that if it's right with you. Yeah. So I asked him, and I asked you, do you know why elevator jokes are so good? No. No, because they work on so many levels. What can you do? Yeah. So I'm Swedish, and I understand that every one of you are as well. Yeah! Yeah! Great. Prata svenska. So don't think I prata svenska. Det här är en jättebra start. Alltså. Nej, men jag kan ju säga att de har ju skämtat ganska mycket om mig under kvällen här, och det har varit helt okej. Nej, men när jag sitter i rullstol, vilket kanske inte märks. Och jag har gjort det sedan 2019, men vad kan man göra åt det? Och han frågade gällande, varför kommer du sent? Jag bara, har du inga ben? Jag bara, jag har jul, vad tror du? Alltså, folk brukar fråga under julen, bara, hur var din jul? Jag bara, julen går skitbra. Folk blir jätteliksom, nej men ursäkta, det var inte så jag menade. Jag bara, nej men det är liksom inget problem. Har du lugnt? Har jag varit oförskämd mot er? Nej, men det finns massor med fördelar att sitta i rullstol. Det gäller bara att ha lite annat tänk. Och man känner sig ibland som en tjej. Fast inte en tjej. Så tänk dig, du ska gå ut. Det är en jättelång kö. Tror du inte hips flips så kommer det bli vitt i gången. Eller det är mycket folk inne, och du kommer inte fram till baren. Du blir bjuden på drinkar både från bartender, från ägarende och helt främmande personer. Jag bara, jag känner mig helt bra. Då kan jag förstå vilka fördelar kvinnor har när de går ut. Nej, jag är stolt att vara man. Och det har varit väldigt trevligt att vara här och dra lite skämt och så vidare. Och jag hoppas att ni får en jättetrevlig kväll. Jag skulle uppskatta, på grund av att jag inte har några ben, och jag använder hjulen, så blir det väldigt svårt att rulla upp för trappan. Finns det två starka karlar? Eller damer? Ja, vi ska hjälpa honom. En stor applåd för Sebastian! Hur mycket väger du, bror? Är du tung? Inte på honom. Jesus Christ, bror.